heter Mimmi Tollerup och jobbar som tecknare och illustratör. Gör framförallt barnböcker som då finns på biblioteket. Ska de göra allihopa. Det gör de. Ja. Jag jobbar här i en liten stuga för mig själv. Jag har två katter har jag, men de är lite fåordiga tycker jag. Gången är ju ofta så att det är en författare som skriver en text och den här författaren vänder sig då till ett förlag och får sin text då antagen eller refuserad. Och sen efter att texten väl är antagen och man har bestämt att det här ska bli en bok, då kontaktar man en tecknare. Så att jag blir i allmänhet kontaktad redan när en bok är säker att den ska bli utgiven. Alltså. Och det är ju ganska skönt och tryggt för mig, så jag behöver inte göra jobb på spekulation så mycket. Vilket ju faktiskt författarna gör. De skriver ju kanske en text och så är det ingen som vill ge ut den sen. Då kan ju det vara lite ogjort arbete sådär. Vilka författare har du jobbat med? Det är väldigt många. Och nu, alltså de som är mest aktuella just nu så är det Anna Jansson som nu gör många utav de här Emil Wern tillsammans med. Och då är det ju svartvita bilder. Som här är det bara en liten plutt igelkott där. Och det är ofta så man gör i kapitelböcker att man försöker plocka in små bilder också. Stora bilder och lite mindre bilder så att det ska kännas lite lättare att läsa. Och sen är det ju Stefan Kasta som jag gör mycket böcker till också. Det är Blåbärspatrullen som har kommit många. Och de är ju, till skillnad från Annas böcker, är ju de i färg. Och det är ju rena bilderböcker då. Där varje uppslag består av mer bild kanske än text egentligen. Och Stefan och jag, vi jobbar ju gärna väldigt tätt så där, och det tycker jag att de flesta författare som jag har jobbat med, de är väldigt positiva och ödmjuka och villiga också att ändra i sin text och stryka och så där vart efter bilderna växer fram, och det är jag väldigt tacksam för. Och sen en annan del av mitt arbete när jag gör en bok, det är också det här dramaturgiska, att bestämma helt enkelt var texten och bilden ska vara på varje sida, för att jag måste ju bläddra i en bok, och det är ju en sak som jag använder mig av när jag planerar boken, så är det ju att försöka då få in text så att det blir lagom spännande och inte avslöja saker i förväg, utan att man kanske liksom, och sen hände, och sen får man vänta lite innan man får reda på vad som hände då, både i text och bild, tills nästa sida. Och det där är ju en sån här planeringsdel utav själva uppbyggnaden av boken som jag också gör då innan jag börjar göra bilderna på ett skissstadie. Och skisser, det kan ju se ut på alla möjliga sätt. Nu har jag jättemycket grejsimojs här på mitt skrivbord. Här håller jag på och gör skisser till en utställning som ska vara i Söderköping faktiskt. Det är en arkeologisk utgrävning som de håller på och gör utställningsskärmar till. Det här handlar om hur olika lager kan bildas. De har gjort en utgrävning då. Där har man funnit väldigt många olika lager på varandra på marken. Och det här ska då illustrera hur ett lager bildas i jorden. Det är ju en massa slask som de slängde ut, hundar som bajade. Benrester, allt möjligt packades ju liksom i jorden och bildades så småningom ett lager. Och sen så la de på en ny träbeläggning som man hade på medeltiden. Och så blev ju allt det här skräpet kvar då mellan. Och sen kom ett nytt lager och ett nytt lager. Och så småningom då så vart bilden så här. De här bilderna som jag visade lite grann inne vid tecknarbordet, de kommer att ingå i en utställning i Söderköping. Här är modellen till det. Som den här modellen är i skala 1-10. Så att man ska kunna gå in i den här utställningen, och där på insidan så ska man då kunna
ta del av hur den här utgrävningen har gått till. Och också hur man tänker sig att den sett ut en gång i tiden. Och då har jag gjort en av de här sektionerna som ska vara den här gatubilden. Så här har jag då fritt fått illustrera hur jag tänker mig att en dag på någon gång på 1200-talet kunde se ut. Och försökt få in då så mycket som möjligt utav gatuliv, utav hantverkare och ja. Och sen den här karaktäristiska träbelagda gatubeläggningen såg ut. Och den som man hela tiden förnyade och det, också den som skapade de här olika lagren. Och de här bilderna som ligger här på golvet ska också bli delar utav andra sektioner här. När jag börjar planera för en bild så behöver jag i allmänhet veta i förväg ungefär vilket utrymme, vilken storlek bilden har. Jag säger att det här ska vara en väldigt otäck bild, någon som blir förskräckt, och då försöker jag hitta stämningen i det här och liksom hur skulle den här personen känna sig om det var någonting läskigt som hände. Vad har den för kroppsspråk? Så då sitter jag och försöker känna in, och ofta grimaserar jag väldigt mycket tror jag också, och ibland speglar jag mig också för att verkligen känna in liksom, hur känns den här känslan och hur ser den ut på. Jag skissar ganska lite faktiskt, ofta går jag direkt på originalpappret, och då har jag för det mesta sånt här lite finare tjockt akvarellpapper. Tycker att det blir för mycket färg med akvarellen, då är ju det också en liten bra sak just när det är sådana här bra papper. Då kan man faktiskt suga upp lite grann så här. Och retuschera innan det torkar. Och likadant lägga på om man vill ha mera. Det tar jag. Sen när den är torr så kan jag ju gå på då med någon av de här andra varianterna om jag skulle vilja ha konturer. Med stiftet till exempel.